Oh boy, det här är tecken, Stuart. Som den brinnande busken. Fast det där är en förgasare, jag är inte Moses. Men någon försöker säga något. Att det är dags att gå hem. Vi ger inte upp. Åh, varför inte? Att jobb är kul. Tänk så mycket tid man sparar. Jag ska säga dig, Stuart, om fler gav upp så blev det färre krig.